Hej hej och välkomna till ett nytt avsnitt på min kanal. Då blir det lite Pokémon. Tänkte jag visa när jag tar den här Eevee. Oh, jäv! Oh my god! En jävla shiny Eevee. Det här. En shiny Eevee. Bara 39, men ändå, den där, snälla säg att den är 3 stjärnor på sig. Snälla, snälla, första fångsten idag. En shiny. Vilken vill jag ha? Shiny Vaporeon. Hur heter den då, fan? Vänta, jag måste bara pausa och sen titta det. Hej, jag kollar upp och det är Rainy. Rainer. Jag kommer ihåg det förut. Jag ska bolla den till det. Kanske i en annan video. Men just nu är jag så jävla glad. Shiny Eevee. Som en start. Eller slutet på dagen då. Det är faktiskt kväll. Klockan är 4:04. Men det är typ kväll för att det är kolsvart. Typ kolsvart då. Ish. Jag ska på att gå till centrum. Någon Pokémon. Galpin. Ta titta om det är en ditto sen. Jag har inte fått en ditto på typ år. Åh gud, oj hörni. Skriv kommentarerna hur shiny Rhyhorn ser ut. Jag gick in ju. Så det, när jag gick in så såg du så var Cloyster framför Rhyhornen. Så att det såg ut som att det var en shiny Rhyhorn, en lila. Fast jag vet inte om den är lila, men skriv i kommentarerna. Hörrni, mitt mål med 2019 är att komma upp i 20 prenumeranter, men jag tror inte det kommer funka. Så tryck på prenumerera-knappen och subscribe-knappen, eller vad? Jäklar. Jag har ju en shiny sån här, vet ni. Vänta, var det den? Den är ganska, den är snett ditåt. Då tar vi den faktiskt. Helt sant. Kan vi också passa på att lägga in en Pokémon här. Så det där är skuld. Där är en Nidoran. Ah, ingen shiny. Alltså jag vill se jäkla en shiny tjej Nidoran, för jag har shiny kille. Nu har jag hittat 2 shinies i videor. En är ju kille Nidoranen. Och den, här Eevee som jag hittade alldeles nyss. Jag tar min coola man och den är helt sjuk. Så där gör vi. Den är helt sjuk. Oh, Totodile! Totodile har inte fångat typ år. Alex, han har Totodiles roll. Ska vi satsa på en Great Ball då? Sen satsar vi på en Ultra Ball och sen skiter vi igen. Inte bra kast där. Satsar vi på en Ultra Ball då?
Om inte får den ut så skiter vi den här jäkeln. Såklart, det ville bli min häxa. Exactly. Jag kan evolva den. Men man vill inte alltid evolva. Man vill... fem fairtypes tänker vi kasta bort direkt. Nej, den där. Kanske vi också bort... Vänta. En snowball. Vänta, jag måste bara titta. Den är fair. Oj. Vad livet kan vara konstigt ibland, vet du. Fan, jag får tryck. Nej, jag måste ta från spelet. Nu håller jag på grön. Och jag är inne nu. Hoppas att Pineapple är kvar. På jäken. Nej. Pineapple måste väl vara kvar. Ja. Fast den ändrade CP. Förut var den 700. Titta själv. Förut var den 700. Nu är det 600. Så. Om man vill ha en hög Dragonite. Då ska man göra så. Det är ju så man ska göra om man vill ha en hög Pokémon. Gå ut från... Det skulle jag ha gjort. Jag skulle ha gjort det på min Shiny Eevee. Vad misslyckad jag känner mig. Jaha, det blir 723. Fast det står något annat. Okej. Okay. En candy till! Jag vill inte remova den där, för det är den... Du ska utveckla den här. Vi gör så här. Nej, jag vet inte. Jag vill inte ta bort den här. Nej, det vill jag inte då. Tänk om det skulle vara så en trader sporten. Jag bara... Fuck, vad fan har jag gjort? Och, någonting som jag vill att de gör sen är att man får... Shiny candy. Man får shinies. Man kan säga få... Jag tycker att man ska säga på ett visst antal shinies, ett visst antal bär för shinies. Om det är en jättefantig som liksom, inte har ett event på någonsin, då kanske det ska vara kanske typ så här. Och till exempel att man hittar en shiny Dragonite, då kanske man ska få typ så här. 20 rare candy. Om man hittar någon sån här, kanske så här Eevee, kanske så här 10 CP, shiny Eevee, då kanske man ska få kanske 3 rare candy, fattar ni? Så liksom man tjänar på att ta bort lite såna. Om ni fattar vad jag menar. 10 CP. Vad vi snackar om, det kommer upp en på till Breezgarner. TCP. Nice. Vi ser igen. Jag behöver inte skynda för jag måste ändå vara i Bålstam 1 timme och 55 minuter. Och jag är liksom 20 och en halv timme med sport. Men då får jag sitta och spela in på espresso och något. Jag får leka så får jag fördra i tiden. Men den här videon blir alltså Pokémon. Jag har inte gjort en Pokémon-video på typ år. Nej, på typ en halv vecka. Men ändå. Catch 40 grass type. Och psychic type Pokémon den där tar. Men...
kommer komma upp en Pokémon. Jag undrar, för det är Ripple Time. Jag undrar om jag får Celebi. Jag undrar. Grass. 40 gräs och Psychic. Jag har hållit på i 4 månader. 4,5 månader har jag hållit på. Eller snart 4,5. Nej, det är nog... Ja, det är exakt 4,5. För jag började 12. Ja, det är 27 idag. Det är så 27 november. Och jag startade 12 augusti. Nej, eller juli. Jag kommer inte ihåg. Jag tror det var juli. Och jag har fångat 425. Det där. Det där borde inte ta så lång tid. Borde ta kanske 3 veckor till. Wow! Snart jag fångat 200 psychic. Och jag har inte fångat många fairy alls. Men hörni, jag spelar inte så mycket Pokémon Go längre. Jag spelar mest... Jag har inte varit en raining cast form. Det är ju... Oh, okay, that's weird. Wurmple. Kan inte någon av er kommentera? Gör en video som så här, hur alla Pokémons uttalas, så kan jag säga rätt. Det kan bli lite svårt att säga Wurmple, eller vad den här heter. Så ni kan göra det. Om ni vill förstås. Och sen kommer ni notera den i kanalen, så kan jag titta i beskrivningen. Nej, inte beskrivningen. Jag har ingen beskrivning. Det kommer ta fältet. Det är så mycket jag ber er om att skriva i kommentarerna. Att jag inte vet det själv. Vanko. Och så, hörni, jag kunde fått den här, men vi var förlorade, det var typ så här, vi förlorade när jag hade kanske typ så här, kanske 200 HP kvar, så att, det var skitsynd. Tycker i alla fall jag. Shiny Dragonite. Tara. Den där är kanske 3-25 då. Jag tycker att det är så jäkla kaxigt att lägga in en shiny Dragonite så här CP. Det är så jävla kaxigt. Det är bara jag tycker. Annars tycker jag annat. Jag kan. Är det en psychic? Nej, det är inte. Det är normal. Normal och kanske psychic. Jag är ingen aning. Jag sa mig att det var bara normal. Det måste det väl vara. Jag har gått till stan hela tiden nu när jag har gått. Ungefär vi potentia. Ungefär. Ja, det är... Nej, det var inte normalt. Det var poison bara. Oväntat. Take 5 snapshots hos Eevee. Jag vet exakt vilken Eevee jag ska göra det på. Jag vet exakt. Den här lilla fina Eevee. Du får stå på vägen här. Det syns inte så bra. Sen får du stå bredvid skolan. Sådär. Snyggt! Vilken Pokémon jag får... Nej, jag kommer säkert få Eevee bara. Nej, Gulpin. Men så synd. Kunde inte bli till det såhär. Får ni lilla shiny Eevee? Min Ambon får jättebra. Till skillnad från Ambron. Min Espeon.
min Espeon är 2500 och min Umbreon är 800. Yeet! Och jag vet inte. Ja. Och de var lika högt CP. Eller Espeon var kanske 50 högre, men det var samma. Båda var i 400. Nej, Espeon var i 600, men ändå. Ni fattar. Det är lite rimligt. It's a little crazy. Okay. En sandslash. Ja, det var sandslash. Vi ser. Level 27 så är det här. Jag är level 31 och sätter mig en 31,5. Och jag har knappt Pupitar. Nu sa jag ju två dragons också. Men jag skiter. Jag fick en blis när jag var i level 23. Jag hittade med en mack. Det var för övrigt där jag hittat min Dragonite på ett annat konto. Men nu ska vi prata om det. Och det kontot är level 26. Håll på i 4 år. Och på det här är jag level 31 och på i 4,5 månad. Kan jag försöka. Hörrni, jag kan visa den på mitt andra konto. Vänta här. Så nu är jag inne på det här kontot. På det här simte jag rött. Kan vi se min Dragonite? Den här Fibasen fångade jag för 1,5 månad sedan. Och här är en Ditto som jag hittade. Fett nice. Okej. Dragonite. Det var den här jag hittade. Den är 48% men ändå. Den är helt. Jag hittade den. I 10 september. 10 september för 3 år sedan. Mer än 3 år sedan. Så det är långt. Kör gott med den längre så att säga. Och det här är mina bästa CP. Jag har en lack. I ägran och så. Alltså jag tradade med min pappa. Den blev lackigare så jag var glad för det. 0 kilometer, sad life. Ja, jag bytte konto. Hejdå. Skriv en kommentar om ni vill spela mer på mitt level 26-konto. Nu måste jag ha gått fett långt med den här. Jag har 36 kilometer. Något hon kan. Jag hade 12. 6. Jag behöver gå ett par mil till. Många mil till. Jag har gått 3,5 mil redan. Jag måste gå ungefär kanske 10 mil till. Oh my god, mer. 12 mil. 12 mil till. 12 mil plus. Nice. Oh, fire, water or electric. Där är vatten. Tack.
för den här videon och tjong tjong.